Fader, David, kom ner! Kom igen! Bra, ställ dig där fram! Nej, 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 nej. Ut! Fall in! Rätt! Ja! Kom in här. David! Bra, du ser fader. David, kom ner! Bra, ställ dig där fram! Nej, nej, nej! Ut! Fall in! Rätt! Ja! Fortsätt! Det stämmer. Bra Tulle, mycket bra! Gick det bra? Martin! Bra grabbar, mycket bra, helt rätt, jättebra. Här grabbar. Ja. Hade ni understället också? De byggs bort. Vi hade i korta sitt understället. Så här långa, så här långsamt. De här är kvar. Nej, inte de här.